Ni skulle nu få besvara två nya frågor. Är ni redo? För då är frågan efter den här intensiva dagen i riksdagshuset så ställer jag frågan så här. Kan du tänka dig att bli riksdagsledamot? Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja om du kan tänka dig att bli riksdagsledamot i framtiden. Rösta nej om du inte kan tänka dig detta. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja om du kan tänka dig att bli riksdagsledamot. Nej om du inte kan tänka dig det. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 258 ja, 66 nej, 13 avstår. Jag konstaterar att det kommer att bli fullsatt här inne även i framtiden. Och fråga två. Har dagen varit intressant och givande? Det är lite sådär sökt beröm kanske, men vi frågar så här. Har dagen varit intressant och givande? Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja om du tycker att det har varit en intressant och givande dag. Rösta nej om du inte tycker detta. Godkänns voteringspropositionen, svaret är ja. Klart för röstning, ja om du tycker att det har varit en intressant och givande dag. Nej om du inte tycker det. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 326 ja, 3 nej, 7 avstår. Jag konstaterar att i vart fall en överväldigande majoritet har den uppfattningen. Det var roligt att höra. Då ärade ledamöter, så ska vi summera en fullmatad riksdagsdag, och jag måste tillstå, vilket jag också var inne på när jag avslutade debattsessionen här förut, att jag är imponerad. Så mycket konstruktivt samarbete, så många bra relevanta inlägg och så stor entusiasm har jag faktiskt inte bevittnat på länge. Jag hoppas att ni också känner att det här har varit en vitamininjektion även för er, och att ni nu kan återvända hem till vardagen med nya insikter, erfarenheter och lärdomar. Ni har suttit i en rad olika utskott och diskuterat en lång rad olika frågor. Sammanlagt har ni behandlat ett stort antal motioner. Effektiviteten och snabbheten som ni har visat prov på är något som vi som sitter i den ordinarie riksdagen har imponerats av. Ni har också fått ställa livslevande ministrar mot väggen här i kammaren, precis på samma sätt som brukar ske i riksdagen när de ordinarie ledamöterna är på plats och vi har torsdagens ordinarie frågestund. Ärade ledamöter, det här var 11:e gången som Sveriges riksdag stod värd för Ungdomens riksdag. Temat i år, demokratins framtid. Det är också titeln på en antologi som riksdagen har gett ut i samband med 100-årsfirandet av demokratin. Ert engagemang är viktigt för demokratins framtid. Ni märker att rösten på sittande ledamöter och talmän håller på att ta slut. Då är det viktigt att era röster hörs i framtiden. Jag ska se om jag tar mig igenom det här anförandet. För som jag antydde i mitt tal i morse, så tror jag att en del av er kommer att återvända hit som ordinarie ledamöter en dag. Uppenbarligen så vill över 200 av er just det. Och det tycker jag är väldigt glädjande och hoppingivande. Då blir det ert ansvar att föra demokratin vidare in i framtiden. När jag möter unga människor i olika sammanhang så brukar jag säga att det är väldigt bra att engagera sig i politik och samhällsfrågor. Det är alldeles utmärkt att engagera sig i rörelser och organisationer som driver en specifik fråga eller intresserar sig för ett specifikt samhällsområde. Men det finns också en stor poäng med att engagera sig i de politiska ungdomsförbunden eller de politiska partierna. Och det är att där får man lära sig att ta ansvar för en helhet. Som sagt, det är utmärkt att fördjupa sig i ett specifikt samhällsområde. Men då möter man inte
det som kanske är den allra svåraste konsten i politiken, nämligen avvägningarna. Att kunna göra avvägningar mellan olika, var för sig, viktiga intressen i samhället. För det är lätt att vara för allt som är gott och lätt att vara emot allt som är ont. Men om nu olika goda saker kolliderar med varandra, då måste man välja, prioritera, göra avvägningar. Vad ska vi göra först? Är det ena viktigare än det andra? Och den typen av avvägningar vill jag påstå att man lär sig faktiskt allra bäst och mest i partier och ungdomsförbund. Så därför så drar jag gärna en lans för just det engagemanget. Särskilt i den här kammaren, eftersom ju Sveriges riksdag och Sveriges demokrati är en partidemokrati som bygger på att de politiska partierna fångar upp och kanaliserar medborgarnas åsikter och också är grogrund för att rekrytera framtidens politiker. Det är viktigt att blicka framåt, men det är också viktigt att då och då blicka bakåt mot vad vi hittills har uppnått i vårt land. Demokratins framtid och demokratins genombrott är båda gemensamma angelägenheter. Det är något som vi tillsammans måste ta ansvar för. Som jag nämnde i mitt öppningsanförande så firar riksdagen den svenska demokratins 100-årsjubileum hela den här mandatperioden. Vi firar 100 år av allmän rösträtt. Rösträtt för både kvinnor och män. Och vi firar 100 år av lika rösträtt. Alltså en rösträtt som saknar de inkomst- och förmögenhetsgränser som tidigare gjorde att vissa hade en röst i kommun- och landstingsval medan andra kunde ha upp till 40 röster på grund av högre inkomst och större förmögenhet. Så allmän och lika rösträtt infördes i Sverige för 100 år sedan. Det är något som vi idag tar för givet, men det föregicks av en lång och tålmodig kamp. Och det var långt ifrån självklart att det här genombrottet skulle nås genom fredliga reformer. Det fanns en oro för revolution och oroligheter. Men tack vare många, många människors engagemang, insatser, personliga uppoffringar så vann demokratin. Det blev ingen revolution i Sverige för 100 år sedan, utan det blev en kompromiss där till slut alla de stora partierna gick med på en bred rösträttsreform. Riksdagens demokratijubileum tar fasta på ett antal historiska milstolpar och tog sin början den 17 december 2018, på dagen 100 år efter det historiska principbeslutet i riksdagen den 17 december 1918. Vi fortsätter via 1919 när den stora rösträttsreformens grundlagsändringar röstades igenom för första gången. Vi går via 1920, det sista valet då bara män fick rösta i riksdagsval. Och landar så småningom i riksdagsvalet 1921, det första valet då kvinnor fick rösta. Och vi avslutar firandet 100 år efter att de 5 första kvinnliga ledamöterna tog plats i riksdagen 1922. 5 ledamöter i en riksdag med ungefär 380 ledamöter. Nu har vi en riksdag där 47% är kvinnor, 53% är män. Och blickar jag ut över salen här så kan jag också konstatera att både män och kvinnor är synnerligen engagerade i frågor som rör Sveriges framtid. Idag är demokratin en självklar del av Sverige, en del av den värdegrund som kännetecknar vårt samhälle. En riksdag och en regering baserad på folkviljan, alla människors lika värde, mänskliga fri- och rättigheter, rättsstatens idé om att den offentliga makten utövas under lagarna. Men därmed inte sagt att allt är frid och fröjd. Vi får aldrig ta demokratin för given. Blickar vi ut i världen så ser vi att auktoritära regimer återväxer i styrka också i vår nära omvärld. Även inom EU finns stater där demokratiska institutioner undergrävs. I vårt eget land utmanas demokratin av extremistiska grupperingar av olika slag. Extremisterna är försvinnande få jämfört med alla oss som står upp för vår demokrati. Men vi måste ändå arbeta långsiktigt och målmedvetet för att vinna varje ny generation för demokratins ideal. Vi ser också i vårt land att engagemanget, medlemstalen i de politiska partierna trendmässigt minskar. Det var lite därför som jag slog ett slag för det partipolitiska engagemanget nyss.
Samtidigt som vi har ett internationellt sett väldigt högt valdeltagande. Ni diskuterade ju röstplikt här förut. I Sverige var det ungefär 87% som röstade i det senaste riksdagsvalet. Internationellt sett väldigt höga siffror. I Finland och Norge hamnar man på 70-75% och vi ligger då på nästan 90. Och det är ändå ett styrkebesked för vår demokrati. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag höll på lite med regeringsbildning för ett år sedan. Man kan säga mycket om den processen, det har jag gjort i olika sammanhang. Men man kan ändå konstatera att den ändå visade att vår demokrati står pall. Våra institutioner klarar en påfrestning med 4 månader drygt utan en fullständig, eller utan en regering med fullständiga befogenheter, utan bara en övergångsregering. Så att det blev ju trots allt en lösning på situationen inom ramen för vårt system. Under tiden fungerade Sverige, myndigheterna fungerade, riksdagen fattade beslut om budgeten och allt det andra rullade på. Och det tycker jag också är ett styrkebesked för vår demokrati. Annars kan jag säga att det där har betytt en del för mig personligen också, den där resan, de där 134 dagarna. Våra grannar hemma i Norrköping säger inte längre att de går en söndagspromenad när de passerar vårt hus, utan de går en talmansrunda. Och så att ja, man får stå ut med mycket här i världen. Allt nog, trots allt fungerade Sverige, det var ett styrkebesked. Och efter att ha hört er debattera och argumentera så känner jag att Sveriges framtida demokrati är i goda händer. Så, ärade ledamöter, er dag i riksdagen närmar sig sitt slut. Men vi tänker inte släppa er ifrån oss så lätt. Under hösten kommer en del av er att ha möjlighet att skypa med mig och de vice talmännen för att diskutera era upplevelser här idag. Vi ser fram emot att höra ifrån er. Nu vill jag avslutningsvis och riksdagens vägnar framföra ett varmt tack för att ni har varit här idag, för att ni har lärt er mer om demokrati, för att ni har utövat demokrati och för att ni på det sättet har byggt vårt lands demokratiska framtid ytterligare något starkare. Stort tack, lycka till i framtiden. Ni behövs. Och då är det så att när man avslutar ett kammarsammanträde så kan man antingen säga på så här modern svenska: beslutar kammaren att avsluta sitt sammanträde, och så klubba av ja. Så står det i mitt manus här. Jag är lite gammaldags, jag gillar lite äldre formuleringar, så jag brukar säga som man sa förr i tiden i riksdagen, nämligen behagade kammarens ledamöter åtskiljas. Så nu säger jag det, behagade kammarens ledamöter åtskiljas.